Hur gör jag det då? Ja, du har 10 sekunder som ska föra mot Jörgen. 1 minut och 5 sekunder. Då börjar vi starta upp mot domarna. Kurven upp på mekanikerna och finta på plats här. Är det 1 minut kvar innan vi släpper iväg? Thank you.
won the race. Very well done.